vad trevligt! Hej! Ja, nu är ni tillbaka igen här i Melodifestivalen. Ja, det är egentligen tredje året i rad här nu som ni står på den här scenen. Vad är det som gör att ni kommer tillbaka? Det är väl kärleken till yrket på något sätt. Detta är ju det största, måste jag säga, Sveriges största underhållningsprogrammet. Ja. Och vi är ju äldre showartister, så vi tycker det här är så roligt. Det är jätteroligt. Även om det är lite jobbigt, det är tajt med allt det här med press och sånt. Vi har haft mycket sånt och det tar väldigt mycket energi. Men vi ska ju försöka ladda sig. Men det är kul, eller hur Eva? Ja, jätteroligt. Ja. Hur ska ni ladda upp nu inför tävlingen då? Hur ser rutinerna ut? Ja, det som jag sa innan, det är väl hur mycket man hinner, va? Tid man får, jag tror inte man hinner så mycket, men om det så går vi gärna igenom numret och så lugnt och sansat vila och så. Ja, man går igenom det mentalt i huvudet, så, där kommer det. Och just det där, för min del så måste jag tänka på benen och armarna, eftersom det är en del och röra sig i den här och sjunga samtidigt. Ja, men det ska nog. Hur skiljer sig den här låten Länge lever livet mot Rena rama dinglång? Ja, men alltså det är, som vi sa innan, den är inte så crazy utan det är en väldigt svängig låt, va? Som handlar om kärlek till livet och vänskap. Och så att den har en man ska säga annorlunda text också. En dingdong. Ja, det är definitivt. Absolut. Kan vi förvänta oss lika mycket rörelse och dans på scenen i år? Ja, som då. Vi har fyra fantastiska dansare också. Ja, det kan vi. Och du, Ryberg, du har ju varit med en gång tidigare också med Charlie Chaplin. Ja. Det var ett tag sedan det var och mycket har hänt med tävlingen. Men vad skulle du säga är den största skillnaden mot då? Att det inte är levande orkester. Att det är flera gånger som man gör det här, inte bara en gång. Att det är publiken och runt omkring i Sverige som får rösta. Det var det inte då, det var det en jury. Så det är också, ja, det var det. Sist ni var med här så tog ni till Andra chansen. Är ni tävlingsmänniskor? Siktar ni på att gå direkt i final nu den här gången? Alltså, nej, så tänker du. Nej, faktiskt nej, inte. Vi tycker det är kul bara att göra det här. Händer det så händer det. Ja, och det är spännande. Det är jätteroligt. Det är roligt det. Ja. Ja, vi får se. Jag tänkte ha lite snabbfrågor här på slutet. Vilka är era tre Melodifestivalfavoriter genom tiderna? Tre? ABBA. Ja. Vad heter han? Johnny Long? Heter han ja, du menar, ja. Artisten, låten var. ABBA måste man säga också. Det var Johnny. Sen tyckte jag om den här. Är det det här du kallar kärlek? Det är Lasse Holm. Och så han Johnny Long som jag inte kommer ihåg. Men han har ju vunnit tre gånger. Why me? Ja, men tack så jättemycket för det här och lycka till nu. Tack själv.